Vi fortsätter med den här tredje delen och kommer in på föreläsning 5. Under föreläsning 5 så pratar vi bland annat om fem stycken olika saker att leva efter vad det gäller säkerhetsarbete. Vi gick igenom några gamla heliga regler och första regeln vi landade på var Economy of Mechanism. Economy of Mechanism handlar till stor del om att säkerhetsarkitekturen ska man försöka att hålla så enkel och liten som möjligt. Visst kan det vara som så att säkerhetsarkitekturen i sig kan vara stor och komplex, men det man ska försöka göra under Economy of Mechanism är att hitta ett modultänk snarare för sin säkerhetsarkitektur. Varje del av säkerhetsarkitekturen ska vara så pass liten och enkel att vi lätt kan kontrollera huruvida den fungerar eller inte. Med det handlar Economy of Mechanism. Vi kan kanske säga som så att en stor komplex grej, en stor komplex programvara exempelvis, kan alltid förklaras på ett enkelt sätt genom ett visst antal funktioner och varje funktion består av ett visst antal rader som gör dittan och dattan. Fail-safe defaults innebär att vi utgår ifrån att ingen ska ha någon behörighet alls. När vi därefter upptäcker att någon behöver behörighet till något, då tar vi och öppnar behörigheten för detta. Låt oss säga att vi ska installera en ny server hemma. Istället för att slå på alla tänkbara tjänster som kan tänkas kanske användas, så installerar vi servern utan att slå på några tjänster överhuvudtaget. När vi därefter märker att oj, vi måste verkligen ha funktion att skriva ut, då slår vi på funktionen utskrift. När vi därefter märker att oj, vi måste verkligen ha funktionen hemkatalog, då aktiverar vi hemkatalogerna. Fail-safe defaults innebär att vi börjar med att sätta ribban så högt det bara går och därefter sänker vi den utifrån det fall där det behövs. Istället för att som alternativ installera servern och öppna alla tjänster och installera brandväggen och öppna alla portar i brandväggen. Vi öppnar istället upp det som behövs allt eftersom. Complete mediation innebär att när ett operativsystem exempelvis gör något så ska vi alltid kontrollera behörigheten på den som vill utföra något. Det behöver nödvändigtvis inte vara ett operativsystem, det kan även vara en webbapplikation. Om en person blivit inloggad på en sajt och därefter vill göra något som kräver att man är inloggad, skall alltid webbapplikationen vara skriven på ett sådant sätt att vi ytterligare en gång kontrollerar att personen verkligen är inloggad. Ett klassiskt exempel skulle kunna tänkas vara att vi har en webbsida bestående av filen index.php och admin.php. För att kunna komma till filen admin.php ska man då surfa till index.php, logga in och om användarnamnet stämmer ska vi skickas vidare till filen admin.php. Då är man inloggad och då kan man göra saker som finns på admin.php-sidan. Om nu admin.php-sidan inte använder sig av complete mediation, skulle en användare kunna skriva in adressen direkt till admin.php och där kunna göra administrativa saker utan att ha loggat in, det vill säga utan att ha gått omvägen via index.php. Det var ett exempel på vad complete mediation kan handla om. Open design handlar om att man ska använda sig i så stor utsträckning som möjligt av öppen design. Det finns exempel på tillfällen då företag har försökt att dölja och gräva ner designen av en produkt och hemlighålla hur till exempel något skyddas. Det har genom åren visat sig alltid vara ett dåligt sätt. Att
använda sig av programvara som är GPL-licensierad, det vill säga fritt utvecklad, är normalt sett en fördel. Om vi använder oss av programvara och designtekniker som är öppna och fria, finns det ingen som kan dölja eventuell fulkod eller illa implementerade produkter bakom en hemlig fasad, så att säga. Separation of privilege innebär att man ska försöka se till att åtminstone två funktioner eller två villkor måste vara öppna för att man ska kunna utföra något. Det kan till exempel innebära att vi har två stycken olika identifieringsmetoder, till exempel att man måste ha lösenordsinloggning plus en specifik plats man loggar in ifrån. Separation of privilege innebär alltså att vi har alltid två villkor som ska vara uppfyllda för att komma åt en viss resurs. Least privilege. Det här är en väldigt välanvänd princip som handlar om att alla personer ska ha så lite rättighet som möjligt för att kunna utföra sitt arbete. Need to know basis kan man säga. Jag ska ha rättighet att öppna min arbetsdörr och kanske inte några andra dörrar. Kanske dörren till skrivaren så att säga, men jag ska inte kunna använda min nyckel i någon annan kollegas arbetsrum och så vidare. Man ska ha precis de privilegierna som man behöver för att kunna utföra sitt arbete, men inte mer. Least common mechanism handlar väldigt mycket om att vi ska minimera antalet delade variabler. Vi ska i så lång utsträckning som möjligt se till att hemligheter ska hållas på individbasis. Det vill säga att en individ ska aldrig kunna ha tillgång till mer än någon annans eller mer än sina egna hemligheter. Least common mechanism hanterar väldigt mycket om att vi ska minimera antalet delade variabler och så vidare. Exempelvis en publik dator i ett bibliotek med kanske hundratals användare. Där ska vi kunna separera användarna från varandra så tillvida att användare A aldrig kan se vilka webbsidor som användare B har varit inloggad på och så vidare. Sista punkten här på listan, psychological acceptability, innebär helt enkelt att det ska vara alltid acceptabelt av användarna det som administratören bestämmer sig för. Före en administratör bestämmer sig för att något ska användas ska alltid användarna ge sitt okej på det. Jag vet att det här kan låta som en konstig punkt, men låt oss säga en administratör som beslutar sig för att lösenord ska bytas varannan vecka och de ska vara 20 tecken långa. Kommer då användarna att acceptera det här? Kommer då användarna att verkligen hitta på 20 tecken bra lösenord varannan vecka? Naturligtvis inte. De kommer att hitta något mönster för att kringgå de här fåniga reglerna. Så man ska aldrig göra något som kan verka oacceptabelt för användarna, därför att då landar man i en farlig situation. Då blir användarna smarta. Och en smart användare är farlig därför att en smart användare kan komma runt alla våra säkerhetsföreskrifter på ett eller annat sätt. Föreläsning 6 handlade om bland annat det att vi har ett företag. Vi har en brandvägg som kostade jättemycket pengar. All trafik som skickas till webbservern, som för övrigt också kostade jättemycket pengar, har vi krypterat. Det krypteras med det absolut mest säkra kryptot och alltingen har kostat jättemycket pengar. Ändå händer något dumt.
Det är webbapplikationen som tar hand om all data. Webbapplikationen hanterar ingen krypterad trafik. Ni kan ju tänka själva, om ni sitter och skriver någon kod så kan ni ju knappast skriva variabelnamn på ett krypterat manér så att säga, va? I slutänden i webbapplikationen är det alltid okrypterad data som kommer, och släpper man igenom webbtrafik så har man ett hål i brandväggen som tillåter webbtrafik. All webbtrafik är okej om vi öppnar upp för webbtrafik. Här på bilden på sidan 23 så kan vi se precis det jag håller på att prata om. En klient surfar till vår webbserver. Klienten surfar med HTTPS, det vill säga en SSL-krypterad överföring mellan klient och server. Klienten tar alltså kontakt på port 443. Normalt sett är det port nummer 80 där vi kör vanlig webbtrafik, men krypterad webbtrafik kör vi över port 443. Trafiken når servern. Operativsystemet ser till att skicka den krypterade datamängden till webbservern. Webbservern ser till att dekryptera denna trafik och skicka trafiken till webbapplikationen. I webbapplikationen är det naturligtvis helt okrypterad data som transporteras mellan funktionerna. Visst förblir trafiken krypterad mellan klienten och servern, men i servern är det naturligtvis okrypterad data. Webbapplikationer har en tendens att vara sårbara. Det är högst osannolikt att en attackerare använder en sårbarhet i det krypterade protokollet för att attackera webbservern. Alternativet är att man attackerar klienten eller attackerar programvaran i servern, men den absolut mest troliga orsaken är att man attackerar själva webbapplikationen. Om vi tar operativsystemet på den här, låt oss säga att operativsystemet på webbservern är Sun Solaris eller Mac OS X. Det har utvecklats under lång tid och har vid det här laget uppnått en väldigt moget stadie. Det är föga sannolikt att någon skulle komma att hitta en ny sårbarhet i det här. Betydligt sannolikare är det att man hittar den i webbapplikationen, som troligen har skrivits av en inte alltför duktig programmerare, dessutom under stark tidspress och troligen utan något direkt säkerhetstänk i bakhuvudet. Därför är det först och främst webbapplikationen vi försöker att attackera, därför att där är chansen betydligt störst att vi kommer in. Vi pratade dessutom lite grann om att skicka hemligheter i URL:er. Man kan ofta när man är ute på internet och surfar se att i adressraden skickas det med en massa saker. Normalt sett så skickar man med POP session IDs och så vidare i adressraden, och om vi kan se dessa beror det sig på att de är skickade med GET-metoden. GET-metoden är ju den minst föredragbara av dessa två sätt att skicka data på. Vi ska aldrig lagra något hemligt i en URL av den enkla anledningen att URL:er finns överallt. URL:er finns i historiken på webbläsaren, de finns i loggfiler, de finns i referrer headers och så vidare och så vidare. URL:er kan dyka upp överallt, och att lägga hemligheter i en URL är naturligtvis fel väg att gå. Session hijacking var vi också inne på föreläsning 6. Session hijacking innebär helt enkelt att på något sätt så får vi reda på en annan användares sessions-ID. Det är tämligen vanligt nu för tiden att man använder cookies och så vidare, därför att vi vill inte att besökarna ska behöva logga in sig varje gång de besöker webbsidan.
för att komma runt det där så brukar man skapa en liten cookie eller ett litet sessions-ID och spara ner detta sessions-ID någonstans. Som attackerare är man naturligtvis intresserad av att få tag i dessa sessions-ID. Anledningen är att om jag kan sno ett sessions-ID och visa upp för en webbserver, då tror webbservern att jag är någon annan. Föreläsning 7 handlade mycket om subsystem. Ett subsystem är något annat än det jag för tillfället befinner mig i. Låt oss säga att jag håller på att skriva POP-kod och jag vill hämta in något från klienten, ett visst namn som jag ska söka efter till exempel. Webbklienten förblir alltså ett subsystem. Jag som POP-kod är ett subsystem och databasen jag frågar i är ett tredje. Data skickas alltså mellan subsystemet webbklient till subsystemet webbserver innehållande vad klienten vill söka efter. Subsystemet webbserver ser till att ta kontakt med subsystemet databas för att göra en sökning. Subsystemet databas kommer att svara tillbaka till webbservern, alltså ytterligare en gång pratar subsystem med varandra och därefter kommer subsystemet webbserver att berätta för klienten vad man hittade eller inte hittade. Det vi hanterar här är alltså något som kontaktar något annat och det är där hela problematiken kommer in. Så fort ett subsystem ska kontakta ett annat subsystem blir det väldigt, väldigt viktigt att kontrollera dessa metatecken. Ett metatecken är ett tecken som förutom att vara ett tecken dessutom kan ha någon slags innebörd. Tecknet P till exempel är inget metatecken därför att ett P är alltid ett P. Det känns så bra med just P för P kan man alltid lita på något sätt. Semikolon dessutom, eller å andra sidan. Ett semikolon är ju ett vanligt tecken, det är ett semikolon så att säga. Men det är dessutom ett metatecken. Semikolon har till skillnad från P en innebörd. Ett semikolon betyder något när man skriver programkod. Samma sak gäller för enkelfnuttar, dubbelfnuttar, backslash och så vidare. De är metatecken därför att de inte bara är vanliga tecken, de har dessutom en viss betydelse. SQL injections var också något som gicks igenom på den sjunde föreläsningen. SQL injections är helt enkelt ett metateckenproblem. De flesta problem i hela kursen har ni säkerligen märkt är just problem med metatecken när dessa metatecken skickas mellan subsystem. SQL injections innebär att man lägger på SQL-kommandon i en indatabox på ett sätt som man troligen inte ville. I laboration 6 exempelvis, den med SQL injections, så såg ni att man kunde i rutan fylla i lite data för att få reda på mer ur databasen än vad som egentligen var tänkt. Här har vi ett exempel på en SQL injection. Någon har skrivit i programkoden name är lika med request get parameter name. Vi har en query som vi sen ska skicka till databasen som säger insert into user real name values och name. Name är det som alltså har blivit ifyllt i en formulärruta på en webbserver. Låt oss nu säga att stackaren James O'Connor ska registrera sig. James O'Connor har oturen att ha ett metatecken i sitt efternamn,
Enkelfnutten är ett metatecken. När James O'Connor försöker att registrera sig på den här webbsidan kommer han att få ett syntaxerror, därför att den parser som försöker ta reda på vad man har skrivit in i rutan, konstruera en SQL query och därefter skicka in den här SQL queryn till databasen. Den parsen i databasen kommer att bli väldigt förvånad, därför att det den läser är James mellanslag O, därefter en enkelfnutt, och det parsen förväntar sig efter enkelfnutten är naturligtvis en slutparentes och ett semikolon. Istället för en slutparentes får han nu ett C, första bokstaven i Connor. När han får det här C så blir han väldigt fundersam, eftersom den förväntade sig en slutparentes, och det gör att James O'Connor inte kan registrera sig på grund av att parsern i databasservern blev lite fundersam. Vi hoppar till föreläsning 8 som handlade om indata först och främst. Vi pratar vad indata handlar om och hur man gör för att hantera indata som kan vara felaktig. Det första vi kom fram till här är att man alltid ska veta om följande. HTML-kod ägs av klienten. Det är klienten som äger HTML-koden. Det är klienten som fullständigt bestämmer HTML-koden. Vi kan tänkas tro att det är vi som äger HTML-koden eftersom vi har skrivit den, och HTML-koden ligger på våran server där ingen annan kan logga in. Ändå är detta långt från sanningen. HTML-kod ägs av klienten. Varje gång en klient surfar till en webbsida laddar klienten ner HTML-koden till klienten. En webbläsare är egentligen inget annat än en liten filöverförare som ser till att överföra filer, och filen som laddas hem från servern tolkas sedan av webbläsaren för att kunna ritas ut på så bra sätt som möjligt. HTML-koden ägs av klienten därför att det är klienten som har den på sin dator, och det är klienten, inte administratorn på servern, som bestämmer hur koden ser ut. Klienten kan ändra precis vad som helst på en HTML-sida och skicka in till webbservern. POP-kod å andra sidan. POP-kod ägs av servern, men HTML-kod ägs av klienten. Det är ganska enkelt för en webbklient att spara sida som, ändra det man vill och skicka precis det man önskar till webbservern. HTML-kod ägs av klienten. Det får bli viktigaste från föreläsning 8. Det finns ett par olika typer av indata som vi kan få. Det finns så kallad användargenererad och servergenererad indata. Användargenererad indata innebär att det är webbläsaren som låter användaren diktera vilka värden som ska finnas i formulär först och främst. Användargenererad indata kan exempelvis involvera att vi skriver option name är lika med och så kanske ett banknummer och så vidare. Servergenererad indata å andra sidan, där gömmer vi de verkliga värdena och säger istället option value är lika med 1 eller 2 eller 3. I användargenererad indata så är det användaren mer eller mindre som äger HTML-koden som sagt och kan välja vad som ska skrivas i option-rutorna, medan i det servergenererade fallet har vi inte äkta data i HTML-sidan utan snarare data som ska tolkas av webbservern för att betyda något.
En annan sak som vi pratade om i föreläsning 8 var den osynliga säkerhetsbarriären. Och den har vi pratat alldeles tillräckligt om. Den osynliga säkerhetsbarriären hanterar ett tankekoncept att vi som webbserver, webbapplikationsskrivare tror att det som vi har på webbservern är något som vi äger. Som vi har sagt tidigare så är snarare sanningen den motsatta, att webbservern och webbklienten är två personer som ideligen pratar med varandra. Säkerhetsbarriären i det här fallet är en tänkt linje som data passerar genom på vägen mellan klienten och servern. Hur ska vi då göra för att leva i en lycklig värld vad det gäller indata? Vi börjar med att identifiera och validera all indata. Varje gång som vi har någon form av indata som ska skickas till oss, varje gång vi har ett POP-skript som tar emot någon slags indata, måste denna kontrolleras. Vi måste kontrollera formatet på den. Innehåller den möjligtvis några tänkbara metatecken? Är gränsvärdena okej, det vill säga ange din ålder och vi får som svar -3. Vi måste kontrollera att åldern är ett positivt heltal mellan 0 och dra till med 120 eller hur gammal man nu kan tänkas bli. Kontrollera längden, det vill säga ange ditt namn. Om vi då får en textmassa på 5 MB är det troligen något fel i görningen. Null bytes är också en sån här grej som vi måste kolla efter. Backslash 0 kan innebära väldigt många konstiga saker i operativsystemet, så ännu ett metateckenproblem som vi måste ta hänsyn till. Klart smidigast är det om man gör valideringsfunktioner för att kontrollera sådana här saker. Fördelen med att skapa sina egna valideringsfunktioner är att dessa valideringsfunktioner kan man lätt klippa ut och använda i nästa projekt också. På det sättet så kan man bygga upp sin egen lilla kodbank av bra funktioner som man använder på webbservrar och nya webbprojekt som man stöter på i arbetslivet. Det där avslutar den tredje delen av dagens föreläsning och vi börjar strax med den fjärde och sista delen.